varit inne här nu drygt ett halvår, bara gått till fotvård och till sjukvård en gång. Sen har jag varit här inne i lägenheten, och så att det betyder jättemycket. Stina Flodin i Ljung är 71 år och synskadad. Men tack vare Hyresgästföreningens satsning Goda grannar kommer hon ut på promenader, trots att det är coronatider. Stina bor på Ringvägen i det lilla samhället. Här hyr hon en radhuslägenhet av Herrljungas kommunala bostadsbolag Herbo. Hon trivs bra, men sen coronapandemin slog till i våras har det varit tufft. Redan som barn drabbades Stina av en ögonsjukdom. Idag är hon i princip blind. Det gjorde att hon, när coronakrisen kom, blev fången i sitt eget hem. I vanliga fall brukar Stina åka iväg till en gemensam vävstuga. För hon tycker mycket om att väva och träffa folk. Men det har hon nu fått ställa in. Och eftersom hon tillhör riskgruppen är det överhuvudtaget svårt att träffa familj och vänner. Det var först när en man från Hyresgästföreningen hörde av sig som saker och ting började hända. Jag blev uppringd från en kille som hette Joakim. Från Trollhättan, tror jag det var. Jag tror att jag hade Hyresgästföreningen då. Och han skulle kolla och han ringde runt, sa han, till olika medlemmar eller många medlemmar och skulle höra hur man hade det med hjälp och promenader kanske då. Ingick i det, det nämnde inte han, men det skrek jag i då, att jag ville ha hjälp med promenader. Så att, och det kunde han nog ordna, trodde han. Så att sen löpte det på, sen ringde han någon i sin tur och sen kontaktade de Jan då. Och Jan, det är Jan Andersson som själv bor i Ljung. Han är aktiv i Hyresgästföreningen och hade koll på satsningen Goda grannar som föreningen drog igång i och med coronapandemin. Målet med Goda grannar är att underlätta vardagen för de som tillhör en riskgrupp och inte kan leva sina liv som vanligt. Och det går till så att Hyresgästföreningen ringer runt till förtroendevalda och medlemmar för att kolla vilka som behöver hjälp och vilka som kan hjälpa till. Därefter matchas volontärer och behövande ihop och sen är det upp till dem att bestämma hur de vill lägga upp det hela. För Stina Flodin och Jan Anderssons del handlar det om att träffas två gånger i veckan och ta promenader runt om i Ljung. Ja, jag hade ju anmält mig att vara volontär om det var någon som behövde hjälp och ja, vilket fall som helst så jag tackar ja. Och sen ringde hon upp mig och på den vägen är det. Det blir ju lite grann av en win-win-situation här, för att dels har vi ju trevligt när vi går ut och går och dessutom får jag lite motion också i dessa coronatider.